Hej David! Hallå. Nu är vi ju framför vår härliga tavla här med massa projekt och jag tänkte att vi ska prata om Stens Schack idag. Ja. Först och främst, vad är det här för typ av pilotcase? Det här skulle jag säga är ett av våra projekt där vi jobbar mot ett företag som kanske inte är som sitter på en jätte tech-kompetens. Så de gör korv och vad de har för behov är att de vill övervaka sina kylrum. Så de vill kolla temperatur och luftfuktighet i samtliga kylrum. Idag gör de det, men det är inte systematiskt. Mm, så att det är mer en manuell process i så fall. Precis. Att gå ut och anteckna och se hur det ser ut. Ja, och sen är det kanske inte alltid det görs. Ibland behöver ordinarie personal göra det. Och finns inte ordinarie personal på plats så kanske det inte görs. Mm. Hur många mätpunkter handlar det om i det här fallet? I det här fallet så är man intresserad av att mäta en gång i timmen. Och då är det temperatur och luftfuktighet som man är intresserad av. Så på ett ställe eller på flera olika? Det är på fyra olika ställen. Fyra så olika de har fyra ställen. Olika kylrum och i varje kylrum så är man intresserad av temperatur och luftfuktighet. Mm. Så vad vi har gjort det är att vi har varit på plats och så har vi installerat fyra olika temperatur- och luftfuktighetssensorer. De här kommunicerar till en gateway med LoRaWAN som är ett kommunikationsprotokoll. Väldigt lång räckvidd och ganska lång livstid på de här sensorerna. Så de här sensorerna som vi ser har en uppskattad livslängd på cirka 10 år. Ja. Och då ligger de och skickar en gång i timmen. Och det är de här då, DHT65. Ja, precis. Ja. Mm. Så då har vi sensorn här och här i mitten så kan man se ett litet hål. Och det är här som man mäter temperatur och luftfuktighet. Men så har man också en liten probe. Där man kan stoppa, den här är då vattentät så den här kan man ha lite var som helst och den mäter också temperatur. Mm. Så den spottar ut två temperaturvärden och ett värde för luftfuktighet. Ja. Hur tar de sen hand om den här informationen som sensorerna genererar? Den här visualiseras just nu, vi använder idag en så kallad low-code IoT-plattform och som vi kan se på de här fyra kolumnerna så ser vi att det är fyra olika kylrum och vi ser att andra kolumnen och fjärde kolumnen, där har vi inte riktigt lika låga temperaturer och inte lika högt luftfuktighetsvärde som önskat. Mm. Eller som man vill ha, inte det ideala värdet. Och det här projektet är för vår del avslutat? Det är avslutat. Och färdigt. Vet vi någonting om fortsättningen här? Hur det här företaget kommer gå vidare? Nej, men det skulle handlas in lite sensorer och en gateway. För just nu är vi fortfarande i en testfas. Det är en slags utvärderingsfas. Men vi tror, eller jag uppfattade det sist på Fredrik, på Stens Schack så skulle man köpa in lite sensorer. Ja, men kul. Och testa. Ja. Tack så mycket. Ja, tack.